Nej, inte okej. Ja, men ta upp dem. Nej. Ja, det var verkligen string. För att jag inte gjorde intro på Sofias födelsedag, men det var så här, jag fick mer hänga med på hennes födelsedag och liksom se vad vi gjorde. Hon hade en fantastiskt bra dag. Vi ska även fira henne idag med pappas familj och släkt. Jag bara säger till att det kan vara så att jag inte är så här jättebig, men jag har satt in en hormonspiral, så det är lite det att man har så en jäkla värk när man satt in den. Så det lär, man är inte på jättetopp kanske. Men jag försöker hålla lite humör ändå. Nu är klockan 09:30 och vi ska upp och leta påskägg, tänkte vi på tydligen. Så vi ska upp och göra det. Sen åker vi rätt snart till farmor, tror jag. Vi ska vara där vid 3. Så köper vi lite frukost om. Så yes. Helt seriöst nu. Hur kunde Samir och Siri åka ut till Let's Dance igår? Alltså, bara en grej nu. De fick till och med 10 av Tony. Vilken är den som röstar? Jag fattar inte. Alltså. Jag var chockig. Alltså. Jag missade när de var med. Alltså, och så åker de ut och det är mina favoriter. Jag får såhär. Vilka hejar ni på Let's Dance? Jag hejar ju på Ellen också. Hon är skitduktig också. Men fan, de är ju skitduktiga. Jag vet inte att jag släpper det. Åh, vad pinsamt. Vilket jävla fiasko. Just a cruel existence like it's no point hoping at all.
Nu är vi hos våran fastighetslokal. Vi ska fira påskafton här. Tyvärr så måste jag säga att jag glömde göra ett intro sist nu när min syster fyllde år. Hon fyllde 14 och nu så firar ni idag då. I och med att det är typ några dagar efteråt bara. Så nu tänkte vi att vi ska gå in här och käka lite påskmat. Och sen fira henne, bara ha det allmysigt. Lite efterrätt. Nu ska vi äta lite glass och där. För vi äter påskmat, jag hatar påskmat. Vi hade åt bara potatis och köttbull. Nu ska vi bjuda på glass. Bjuda. Alltså jag kollar in där uppe. Men det var ju för nu. En läppstift. Nu är vi hemma efter en otroligt mysig påskafton tillsammans med pappas familj och släkt. Så nu sitter vi i mitt nyblivna fina rum. Nej, men vi har renoverat dem här lite mer. Så det är jättefint och vi har haft det skitmysigt. Och det är ju spännande på riktigt också. Vi sitter nu och har Micke och Veronica och jag redigerar lite. Jag har haft lite krux med min kamera. Den dog så fick jag låna min farmors kamera så jag filmar mig just nu. Så jag hoppas ju att den här vill samarbeta med mig. Så nu ska det vara lite bra. Du får äta alltså. Det var påskägg som sitter och snälla på mitt påskägg. Nej, det är mitt påskägg ju! Nej, det får du inte äta. Nej, men i alla fall. Så nu försöker jag redigera ihop den här videon. Det är ju samma video som jag lägger ihop min Sofias födelsedag med denna. Så då... Jag vet inte hur mycket vi ska göra då. Alltså jag typ ska typ bara lägga mig känslan. Alltså jag är skittrött. Du är faktiskt inte trött. Jag är faktiskt astrött och jag ska försöka redigera den här. Och när vi samarbetar som sagt. Kolla mycket om Veronica. Försöka få tag i min kille för han verkar inte vilja prata med. Ja, han har skickat det precis läskigt. Han är på Elmia i Jönköping. Jävla bilgrejsmojs. Så jag ska försöka ringa han en sväng. Redigera. Ja. Vad ska du göra? Sitta här och googla med mig. Nej, men vi har skitkul idag. Kameran dog tyvärr. Nu ligger vi här i sängen och kollar på Micke och Veronica. Den är typ snart slut tror jag. Mm. Klockan är nu 23.07. Och jag har hunnit duscha som ni ser. Sminkat av mig. Och vi ska bara ta det lugnt nu och ligga och bara sova. Hon frågar vad hon fick sova över med mig. För att kolla på Micke och Veronica. För gänget där uppe har gått och lagt sig snart. Nu ska jag redigera lite innan jag somnar. Men jag har en grej till er så ni måste vara med. Det är ju runt snart kanske 700. Jag vet inte exakt vad det är på siffran hur många vi är. Men jag tänker så här, när vi når 1000 prenumeranter. Jag anser att vi är inte. Det är inte bara jag som driver den här kanalen utan ni hjälper mig att kolla. Men kanalens visningar har gått så här. Och jag tror det beror på att ni inte har tryckt på den här ringklockan alla gånger. Så ni har inte alltid fått upp min videos. Så jag tycker att ni ska trycka på ringklockan och prenumerera. Nu snackat om prenumerationer. Jag tycker att ni ska kommentera här
vad ni vill se för videosar om ni inte tycker om vloggarna. Men jag har sett att vloggarna har blivit väldigt uppskattade. Så att gilla den här om ni tycker om mina vloggar. Kommentera om det finns något annat som ni vill se. Men nu när vi snart når 1000 prenumeranter. Förhoppningsvis gör vi det snart. Och då tänkte jag att vi ska göra en 1000 special. Och då tycker jag att ni kommenterar antingen en video ni vill se, eller en 1000 special video ni vill se. Vad ska jag göra när vi når 1000 prenumeranter? Förstår ni grejen? Alltså det är en grej vi ska göra. Jag eller någon ni vill se mig med. Eller någonting jag ska göra. Alltså någonting som jag ska lägga upp min kanal när vi når 1000 prenumeranter. Så det vill jag att ni ska göra. Sen är det inte så mycket. Vi har haft en otroligt mys idag och jag är ju bara fruktansvärt trött nu. Så jag vill bara lägga mig och fixa den här videon till er. Så vi ska kolla vidare här nu. Men Angelina måste nu bara se, visa din tröja. Kom, hon måste visa sin t-shirt. Alltså det här är ingen nattkläder. Vad är det här för en jäkla t-shirt? Alltså den är så förstörd. Jag tror här. Alltså du ser, den är helt förstörd. Ja nej, jag behöver bara visa fast jag stör mig på den här. Hon har haft den alla år sedan så hon bara går mer och mer i sönder. Men nu så ska vi lägga oss och sova. Ja, vi ska kolla klart på den. Nu ska vi sova. För vi är trötta. Men ja, nu som ni sa, kommentera på mina förslag. Gilla för vloggar. Och jag vill att ni ska kommentera en 1000 special. Så ses vi i nästa video. Puss och kram, hejdå!